Hörrni, på länken i videobeskrivningen kan ni bli medlemmar för att ta del av exklusivt content såsom personliga familjevloggar och det jag pratar om i relation med min missbrukande far som alla inte får se. Det finns för betalande medlemmar här på kanalen. Länk i beskrivningen. Och under den länken finns en länk till Memo där ni kan handla videohälsningar, dissar, låtar av mig, skräddarsydda efter dina önskemål. You name it, I got it. Men viktigast av allt hörrni, ni måste fan följa mig på Instagram. Där heter jag RealRask i ett enda ord och har löpande frågestunder där ni kan tipsa, kommentera, ställa frågor, ha omröstningar. Jag kommunicerar som fan med er och jag är otroligt aktiv på Instagram. RealRask i ett enda ord. Nu mina vänner, har du tryckt på tummen upp, prenumerera med notiser på. Nu ska jag och mina ögoninflammerade ögon spela upp videon här för er. Nu rullar vi det som jag precis har spelat in. God afton, mina små vetekli-limpor, eller vad fasiken man ska säga. Hörrni, jag släppte ingen video igår och det har sin naturliga förklaring. Det räcker med att ni ser på mig. Jag pratade här för några dagar sedan i en video om en analkande, begynnande ögoninflammation som nu har blommat ut i full härd. Så att det svider, det kliar, det klibbar och det är inte alls smickrande. Och jag ber hemskt mycket om ursäkt att ni får bevittna detta just nu. Men det är på er egen begäran. För att jag fick nämligen önskan idag på Instagram att göra en video angående då dramat mellan Clue och Anjo och att Krippa eventuellt ska vara häktad. Jag fick önskemålet för en timme sedan. La ut en story på Instagram då, med en omröstning så här. Snälla, önskar en ny video om Krippas påstådda anhållan och bråket mellan Annie och Clue. Och jag skriver då, är detta något ni suktar efter, era lortgrisar? Och då är alternativen ja, nej, vill bara se svaren. 87% trycker ja. Och på en timme har 1530 människor röstat ja och 81 personer nej. Och 140 personer på vill bara se svaren. Och de siffrorna talar ju sitt klara, tydliga språk. Och det innebär ju helt enkelt att ni vill inte bara se mig mjölka det här. Ni vill se mig suga från spenen till jag spyr helt enkelt. Jag inte får rum mer mjölk inom mig. Först ut nu så ska vi analysera det här mellan Annie och Clue. För det handlar inte om vad ni tror att det handlar om och vad Clue säger att det handlar om. Helvete, det kommer så här stickningar och bara sticker till i ögat. Och man ska helst inte röra, jag vet, men jag måste bara dutta lite så här. I alla fall. Och sen så tänkte jag så att vi ska snacka lite grann om det här med Krippa och en påstådd eventuell anhållande eller häktning eller vad 17 som händer också. Men jag tror att jag kommer nog följa upp det lite djupare i en video imorgon eller i övermorgon när jag har fått lite kött på benen så att säga och vet lite mer vad det handlar om helt enkelt. För att jag har inte varit så aktiv under dagen. Jag har precis blivit varse de här storiesen och gått igenom och det kan jag ju snacka om. För jag tänkte direkt att där har jag mycket att säga. Men vi ska prata om det här med Krippa också. Men vi börjar med det här med Clue och Anjo då. Jag blev bombad. Har du sett dramat? Har du sett dramat? Har ni tänkt på att jag säger upprepar alltid en sak två gånger? Har du sett dramat? Har du sett dramat? Släpp en fis, släpp en fis. Jag säger det två gånger, men skitsamma. Här då, vi börjar med Clue Story. Han laddade upp för två timmar sedan. Detta är Ponto och det ser ut så här. Hörrni, jag ska börja klippa in åt er för det har varit ett önskemål också som jag ska lyssna på. Så här ser det då ut. Och då står Anjo iför den här merchen som han gjorde med Smackham. Och Smackham är då när Klutten smäller en gräddtårta i nyllet på sin son. Och sen klipper ihop det och sen publicerar det på sin egen YouTube-kanal och låter det ligga kvar. Då skriver Clue. Detta är Pontus 30+, med tre barn och en fru som står bakom hans vuxen mobbing på sociala medier.
Killen sitter och klagar på att folk hotar hans barn, men sen går runt med en tröja på mitt barn och min fru. Men det är ju inte samma sak som att hota. Och han gör ju, alltså det är du själv som har delat den här grejen och du lät den ligga kvar. Hur tror du han fick tag på det här? Han hämtar ju från dig. Källan är ju du själv liksom. Så att så mycket kan du inte ha smärtat. Men sen går runt med en tröja med mitt barn och min fru. Hur länge ska denna parasiten få fortsätta med detta utan att folk reagerar? Ni hyllar denna människa och han blir belönad av kreatörer med resor. Med resor. Nu har jag väl för fan missat något. Har han blivit belönad av kreatörer med resor? Ja. Han menar resan med Jocke och sådär. Men den betalar han ju själv ju. Men i alla fall. Ja, nu är jag med. Kreatör med resor. Applåder och klapp på axeln. Absolut, hata mig. Men låt mina barn vara din feta kossa. Och häromdagen läste vi i Nolkuriren, eller Västerbottenbladet, eller vad fan det var, att Clue News är största nyhetskällan i Göteborg. Grattis Göteborg! Han har ju tappat huvudet fullständigt här. Ska han bli en social kanal, alltså en nyhetssocial kanal på sociala medier uppfattas som seriöst, där han tar emot utmärkelser och priser, då kan han ju för fan inte sitta och vädra sin personliga egna smutsiga tvätt så. Då är han ju en dramakanal. Och han jobbar ju hårt och aktivt, säger han i alla fall, med att jag vill inte göra sånt content längre. Men feta kossa, skriver han också. Förstå om Expressen skulle ha en artikel av någon som jobbar väldigt högt uppsatt där. Där han får ju uttryck för sina personliga vendetter, där han vädrar sin smutstvätt i Expressen. Vad lustigt det hade varit, liksom, är ni med? Så att han sitter ju lite i en knepig sits här, Clue. Men så är det ju. Helt plötsligt, som en blixt från klarblå himmel, så hugger Clue Anjo och kallar honom för feta kossa. Och i förrgår läste vi där han delade artiklar där han hyllas som största mediet i Göteborg, Nolposten eller vad det var. Göteborgs största nyhetsmedie bor i Nol eller vad fan det stod. Någonting sånt där, va? Det är uppenbart vad saken handlar om. Och jag ska säga det redan här nu innan vi går djupare på det. Det handlar om BC Games. För att ännu, än så länge har Clue inte delat. Åh nej. Inte tillstymmelse till nyhet angående detta om BC Games och Sampe och Hiton och allt det här som kom ut, där han själv har gjort typ 11 samarbeten med BC Games i absolut närtid, bara någon månad, veckor sen, någonting sånt. Och det är alltså gammelmedia som uppmärksammar det. TV, SVT, det har väl skrivits om i tidningar, andra tidningar också. Och Clue vill ligga före dem och så här, men han tar inte upp den grejen. När det till och med berör någonting som händer på hans egen plattform. Tror ni att Clue hade skippat den nyheten och pratat om Sampe och Hiton och ha det i titeln om han själv inte hade marknadsfört BC? Den saken är öppen för alla att se. Och det gör det bara pinsamt, för att hade han velat göra det rätt så hade han faktiskt gjort en nyhet, varit karl för sin hatt och stått där med skägget i brevlådan. Men titta här, det står jag med skägget i brevlådan. Jag gjorde fel, jag fuckade upp och äger sitt misstag. Men det gör han inte. Utan han sitter och aktivt raderar kommentarer. Jag tror att hans senaste nyhetsvideo har typ 60 kommentarer eller något efter flera timmar. Det har aldrig hänt på Clue News. Och aktivt ser man hela tiden elefanten i rummet, frågetecken. Och vad kan elefanten i rummet vara? Om inte nyheten med BC. Han är under sån extrem jävla press. Han blir bombad i kommentarer, i DM, kommentarer på Insta, kommentarer på YouTube. Och han har det väldigt, väldigt hett om öronen just nu. Så att, och jag plötsligt så kommer ett inlägg på Anjo. Då är min analys av det hela att han
använder Anjo som ett sätt att kanalisera ut den här skiten han byggt upp inom sig nu under några dagar. För det är ett sätt för honom att få utlopp på det. För hur ska han annars göra? Han kan ju inte prata om saken och adressera det alls. Och nu har han gått så långt att nu är det för sent att göra det. Nu skulle det vara skadereglering istället för att äga sitt misstag. Hade han ju inte velat äga sitt misstag, hade han gjort det också från början. Men nu är han lite som Clue. Nu försöker han avleda uppmärksamhet och rikta den mot någon annan. Titta på Anjo. Där står han och gör ditten eller datten. Men nu är det ingen som har frågat om Anjo eller hans tröja eller vad du än tycker om den. Nu frågar folk dig om ditt samarbete med BC och det pratar du inte alls om. Här kommer ett inlägg på Anjo. Och hur seriöst är det om man vill uppfatta som ett stort seriöst nyhetsmedia att kalla någon för feta kossa? Jag tror att mätaren nollställdes för Clue nu. Han måste börja om lite här nu. För att det här var inte bra. Och det här ser absolut inte snyggt ut. Tänk att det sitter folk från Aftonbladet och Expressen och såna grejer. Säkert följer Clue. Scouta lite eller vad fan de nu gör. Och så läser de det här. Nej, loose cannon. Nej, vet ni vad va? Eller? Och sen här sitter han och hotar mig, min familj och mina barn samtidigt som hans fru sitter och skrattar. Hotar och hotar. Han ger ju lite om det blir tji, om det blir så. Så här då. Efter detta la Anjo ut banner på min son och fick inga konsekvenser. Jocke som kallat mig för bror bjuder med honom till något jävla busland dagen efter och filmar till YouTube. De läcker samtal med mig till Anjo, hans familj. Men vem fan brydde sig om min familj och mina barn när det svinnet tryckte tröjor och gjorde banner på min son? Thomas och Malin skickade till och med ut kepsar och skit till honom. Okej, för varje gång vi tar ett steg fram i storyn så har graven blivit ett snäpp djupare. Och vägen tillbaka plötsligt blivit lite längre. För Clue. Aj, aj, aj. Och det här är inget jag sitter och säger och gör för drama eller effekt utan genuint. Aj, jävla aj. Han skjuter sig själv rätt i kuken, pang. Och där står karljäveln och hoppar och det är ont och ångrar sig ganska så snart. Här har han inte bara tappat huvudet och det har inte bara brunnit huvudet utan det har fullständigt exploderat. Och sen har försökt Ranja har försökt stampa ut de sista lågorna liksom. Och här sitter han, helt lobotomerad och med dregel i munnipan och drar in Thomas och Malin i någonting som de inte alls har att göra med. Thomas och Malin gör good times content för barn och familjer. Som barn och familj sitter och kollar på tillsammans. De gör inte dramavideos. De pratar inte om drama. Inte alls. Och i och med att de inte gör det kanske de inte tittar på drama. De vet att Anjo är en youtuber och far och två barn. Här, ta en låda med lite gött. Ska de nu plötsligt åka under bussen? Förstå hur illa det här är om någon som vill uppfattas som seriös nyhetsmedia och nyhetskanal. Här blandar den in good times kreatörer för familjer som inte har med saken att göra, som blir sågade i fotknallarna för att de kanske inte har haft koll bara. Men har han ju ens gjort någonting fel? För att han har ju tagit det som Clue själv har valt att dela med sig utav från första början. Samma sekund man släpper ut något på internet så säger man i princip att i och med detta förstår jag att vem som helst kan göra vad fan som helst med det här. Så är det. Detta är inte content. Detta handlar om mina barn och min fru som har blivit uthängda av en kreatör online. Jajamensan, och den kreatören heter Klutten. Clue News. För att det var han som hängde ut sin son när han fick en gräddtårta i ansiktet och sen visar när hans fru skäller på honom. Barnmisshandlare. Inte bara filmar han det, utan han väljer att sätta det minneskortet i datorn och importera filerna från minneskortet in till datorn. Det tar ett tag, det är en halvtimmes betänketid ungefär. Sen sätter han sig ner vid datorn och importerar filerna från skrivbordet eller från mappen in i redigeringsprogrammet och sitter i några timmar och klipper det där. Har gott om betänketid. Sen när han har klippt det tittar han igenom det för att se om har jag missat något eller är det här bra för att publicera. Jajamän, han tycker att det är bra. Hur vet jag det? Ja, men han publicerade det sen på YouTube-kanalen. Och när han har gjort det så laddar det upp, det tar tid, betänketid. Och sen förstår ju han att när den är offentlig så kommer folk att titta på den. Alla kommer inte gilla den och du förstår han redan innan. Anjo har ju bara tagit det materialet som du har delat då. Så att är det Anjo som har ringt ut din fru och dina barn då? En person som förlöjligat och förminskat mig dagligen på sociala medier trots att jag inte besvarat och ignorerat mig nu i min gränsnåd.
Det är för att du har fört din egen. Jag har ju följt dig och Annie, och jag var vän med Annie också under tiden ni var vänner. Vi var med i samma chattgrupper. Jag har ju sett hur du under hela den tiden har fört dina egna agendor, haft dolda agendor, medvetet skapat drama i enbart syfte att ha någonting att rapportera om, och själv visat att vänskap för dig, det är inte lika mycket värt som siffror och drama, för att det måste hända något. Du kan ju själv sitta, det händer ingenting på plattformen, det är så dött, det är så tråkigt. Och i de stunderna erkänner du hur mycket du gillar drama. Hur funkar det? Jag får inte ihop. Annie och Nord blivit rätt frustrerad på dig, givit dig många chanser och till och med sett mellan fingrarna på otroligt mycket. Och det vet alla som tittar på det här, för ni har själva sett alla gånger Klo och fuckat upp, tätt sig illa och bett om en ny chans, och där sitter han. Fattat, det är så jävla lustigt hur jag sitter nu. Klo har gjort narr om mig på sin kanal, för att Rask startade en gamingkanal och en fiskekanal och en båtkanal och en vloggkanal. Nu är det han som är så där jävla spretig. Vi är nytt varje dag, ut och in, och vet ingenting. Det är så lustigt att se verkligen hur du kommer tillbaka till alla de här människorna själva. Men han har inte kört rent spel från första början, Klo. Han har inte haft allas väl i åtanke, utan han har velat att det ska hända saker. Kanske till och med sagt till någon att den här människan har sagt så här om dig, fast det kanske inte är sant, och spett på. Jag menar, listan kan göras otroligt lång. Men det är saker som har skett bakom kulisserna, och därför har jag inte tagit upp det. Men får du fan inte utåt att verka som att du är helt jävla oskyldig, och nu är din gräns nådd? Annie har blivit provocerad av dig och tagit det i många, många år när du har betett illa och gett dig chans på chans på chans. Funkar inte så? Återigen, detta är inte content. Detta handlar om mina barn och min familj, som denna kreatör maniskt pratar om för att framstå som överlägsen. Jag tror inte att det är därför, jag vet inte varför du än säger det. Det han håller på med mot mig är psykisk terror. Då han maniskt fastnar på en. Precis som du kan fastna i en negativ loop och göra negativa nyheter om människor. Precis som du gjorde om mig i kanske ett halvår, ett års tid. Det var enda jävla nyhet att uppmärksamma. Du pissade på mig och hånade mig och gjorde narr av mig i negativ bemärkelse. Och en vacker dag vaknade och på eget initiativ kontaktade mig och sa att det kanske är dags att prova dina egna vingar. Utan att köra det genom nätverket först. Vilket resulterade i att du fick sparken därifrån. Men sen hette det att du ville sluta och ta en paus och så vidare. Vart du än kommer, i vilket jävla rum du än stövlar in, så är du högljudd och jävlig, känner inte av rummet utan gapar och tror dig. Men det luktar skit, för fan, gå och duscha mellan skinkorna. Det luktar havarti och portsalut, för fan. Det skulle jag vilja säga är psykisk terror, för att du har faktiskt makten att göra andra till en lolcow och bidrog stort till att göra mig till en lolcow under tiden Krippa tryck på och aktivt jobbade för att jag så skulle bli. Du gjorde inte saken bättre, utan du rapporterade färskt och alltid i negativ bemärkelse. Det för att du uppenbart tyckte illa om mig. En kort tid därinnan hade du och jag varit vänner, och då var det roliga och positiva nyheter ibland. Men sen säger du att, ja men, jag försöker hålla sånt utanför YouTube. Du gör nyheter baserat på hur du känner om människan. Hur du känner om personen speglar hela tolkningen och vridningen av nyheten. Ska du ta parti eller inte? För det ska du aldrig göra, men det gör du varje gång ändå, säger du. Det går fan inte ihop. Grattis Göteborg. Klo är ert största nyhetsmedie. Det är fan otroligt. Men min... Herregud... ögonen också, det är helt otroligt. Men min impulsivitet och frustration över att han bara kommer undan med allt detta är för mig helt jävla sjukt. Nej, utan det är något jävla kosmiskt skifte som håller på att uträttas nu. Titta på Krippa som faller offer för karma på varenda jävla punkt han någonsin kastar skit på andra för. Och här kommer Klo också. Jag menar, om du beter dig illa och stövlar in och gapar i ett rum, då kommer folk tycka och tänka och säga vad du vill. Men du vet liksom jag att vilket rum du än kommer in i, så har du en ryggsäck full med vapen och dolda agendor som du släpper ut i rummet lite här och där. Någon säger, vad fan är det som luktar? Har du öppnat ryggsäcken, Klo? Nej, jag har inte öppnat. Och så sitter du där. Är ni med? Och det är så det funkar. Och sen så sitter du och spelar något jävla offer på dina kanaler. Och så är det fan varje gång. Och sen skärmfilmade jag en liten video här som vi ska lyssna på. Och det är när han, alltså, förstår du att det här är Klo News på Instagram. Förlåt för det här, en impuls.
Han har alltså 196 000 följare på Instagram. Det för övrigt tycker jag att ni ska följa mig. Real Rask är ett enda ord. Jag har en flytande frågestund på story at all times. Där ni kan nå mig, tips om drama, skvaller. Vill ni? Jag gör den här spontant för att någon av er ville det på story. Följ mig på Instagram. Vi kommunicerar flitigt där. I alla fall. Clunius, 196 000 följare på Instagram. Och kallar sig för seriöst nyhetsmedium. Här vädrar han sin personliga tvätt. Skittvätt. Och vi analyserar. Han har tappat huvudet totalt här. Okej, okay, min gräns är nådd nu. Jag tycker det här är oacceptabelt. Är det fel av mig nu att använda min plattform för att få ut det? Ja, kanske för att jag är en nyhetskanal. Det här ska vara nyhetsgrejer. Och... Du vet det själv och det är därför du tar upp det. För att du vet att folk kommer anmärka på det. Men ändå så gör du det. Vilket innebär att du medvetet vet att det är fel att göra det. Men du gör det ändå. Du förstör för dig själv här. Du gör så, det är lite som Pontus Rasmusson. Du gör det så illa du bara kan. Först försöker du mörka och radera kommentarer. Sen går du för långt för att du ska ångra dig och man up och stå för det. Och då skäms du och då försöker du kanalisera ilskan på något annat. Och även vrida uppmärksamheten. Titta, där borta står Anjo. Där du står högröd och explosiv och frustrationer. Nu fortsätter vi lyssna. Lalalala. Men i 2 års fucking tid så har jag försökt branda om, vara opartisk, jobba på mig själv, göra bättre content. Men den här mannen vägrar att ge sig. Det spelar ingen roll hur tyst jag är. Han är manisk. Det är liksom 16, 17, fucking 18 videos på min kanal. Och det är ingen kritik heller. Men det är ju för att om du gör någonting knepigt. Då pratar han ju om det. Alltså nu har Clue gjort det här, si och så. Det är det han gör. Och du rapporterar ju om det när han gör det om andra. När han pratar om till exempel Krippa eller något annat. Anjo visar på sin kanal det här och så vidare. Hur ofta gör Clue en nyhet om sig själv? För han säger att det spelar ingen roll om du är min vän. Fuckar du upp åker du nyheterna. Fuckar han upp åker han med nyheterna då. För han är ju en kreatör också. Hur ska han ha det? Det håller inte. Alltså, förstå att han duckade och ens ta upp det här om BC som nyhet. Det är ju otroligt, hörni. Någon enstaka video har varit kritik. Absolut, tummen upp till dig. Men de mesta är bara förlöjliga mig, förminska mig, trycka upp tröjor på min familj, sätta banner på min son. Och han får... Men det är ju du som har delat med dig av alla de här sakerna. I get your point och jag hör vad du säger och jag förstår dig. Det är inte kul, vad fan. Men varför delade du med dig av det då? Ladda in det i datorn, importera det, rendera, ladda upp liksom. Och sen lät det ligga kvar i flera år. Det kommer ju ifrån dig. Det är du som tog initiativet till att ens göra det från början. Och sen... Inga konsekvenser för det här. Ingenting. Det räcker nu. Det räcker. Alltså, gå vidare. Hör ni hur han låter? Göteborgs största nyhetsmedia bor i Nol. Och inga konsekvenser för det här. Ingenting. Det räcker nu. Det räcker. Alltså, gå vidare med ditt fucking jävla liv. Okej, den här storyn är riktad till Anjo. Ja, jag har haft ett samarbete med BC Game. Jag har inte längre något samarbete med BC Game. Vårt samarbete slutade för någon månad sedan. Det var alltså långt innan hela den här Sampe-skandalen kom ut. Ja, men det förändrar ju ingenting långt innan det kom ut. Det fungerade ju på samma sätt och de saknar ju fortfarande svensk licens ju. Eller hur? Och sen försöker han tvåla till Anjo för att han har marknadsfört ett företag som saknar svensk licens. Men grejen är ju den att det här företaget hade svensk licens under tiden som Anjo marknadsförde dem på sin YouTube-kanal. Och jag minns det själv. Vet ni varför jag minns det? För att jag hade också ett samarbete. Just det samarbetet, precis samtidigt. Vet ni vem som fixade det till mig? Det var Clue som fixade det samarbetet till mig för att han var min manager på Ninetone. Det var viktigt att det skulle stå med i videobeskrivningen att det är svensk licens och allt sånt där och de ville titta på det och granska det innan och det var rätt noga. Jag ångrar idag att jag gjorde kasinosamarbete och jag har skojat lite för om att jag är en hora och gör grejer för pengar men jag tror inte att jag hade kunnat liksom rättfärdiga att göra ett kasinosamarbete idag. Men jag vet for a fact att de hade svensk licens då. Annars hade vi väl inte ens kunnat göra det som Ninetone-kreatörer under Ninetone-flagg med ett samarbete som ni som nätverk har fixat åt era kreatörer.
Så det är lite skillnad att ge han ju skit för ett samarbete du i princip själv har fixat åt honom, där allting var enligt spelets och konstens alla regler. Och jämföra det med flera år senare, när du gör ett samarbete för ett nätcasino utan svensk licens, där man spelar med bitcoin och så vidare. Har inte längre något samarbete med dem, kommer inte heller ha något framtida samarbete med dem. Tror ni att han hade haft ett framtida samarbete med dem om de hade hört av sig igen och inget av det hade hänt och kommit ut då? Det tror jag. Så därför tror jag att enda anledningen till att det inte kommer ske igen är för att det här har kommit ut nu. För varför lägger du ens vikt vid att det var innan det kom ut? Vad spelar för roll? Funkade det annorlunda då eller? Vad spelar för roll om det kom ut eller inte? Det är väl lika jävla illa oavsett, tänker jag. Jag hoppas att du fått svar på din fråga nu och kan sluta vara så fucking manisk på mig och ge fan i min son. Clue News, Göteborgs största nyhetsmedie. Fråga nu och kan sluta vara så fucking manisk på mig och ge fan i min son. Okej, hörni, det här blir min sista story, för att jag känner att jag vill inte vara här. Det här är inte den kreatören jag vill vara. Jag vill inte hålla på med dramacontent. Jag har kämpat så hårt för att ta mig ur den här jävla dramacirkeln och liksom gå min egen väg och bygga Clue News till något större. Det är svårt att ta sig ur en dramacirkel när man bor i ett hus betalat av pengar genererat på drama. Gå ut och ställ dig på altanen och andas en stund då. För du har byggt hela ditt hus av drama. Hela ditt liv är byggt av drama. När du betalar räkningarna så betalar du dem med pengar genererade av drama. Men du vill ta dig ur drama. Du kan inte sitta hela veckorna och prata om människor och deras haverin och livsöden och så vidare utan att tro att ingen sen ska granska dig i sömmarna liksom. Det får du nästan till och med förstå. Du kan ju inte sitta och i princip skydda dig bakom med att du bara rapporterar nyheter och så vidare. För precis som jag sa tidigare, säg vad du vill, men det är uppenbart för alla andra utåt att objektivt se att du är inte objektiv om man gör en objektiv besiktning av det, så att säga. Då ser man ganska direkt att du är partisk och så vidare. Och man märker till och med tonen du har när du pratar om du gillar en kreatör eller inte. Så tydligt lyser det igenom. Så att, säg inte att det är opartiskt och så vidare. Jag kan vara mer stolt över. Jag har gjort mycket fel på Clue News. Jag har gjort mig rolig på andras bekostnad. Jag har liksom haft dålig humor och så vidare. Jag ber om ursäkt för det. Jag är människa. Jag försöker hela tiden bättras och så vidare. Jag har gjort sjukt mycket fel förut som Clueless Swede. Och det är också den personen som Anjo hela tiden vill försöka måla upp mig som att jag fortfarande är. Men Anjo tar ju upp grejer och refererar till förr och då visar det sig att inget har ju förändrats. För att han, det är ju det han visar klart och tydligt. Han kan ju till och med väga två videos mot varandra. Du har sagt det här, men sen så blir det ändå så här. Så att på så vis ska man ju inte hänvisa till gamla saker, men lite då är det ju relevant om man inte har kommit någonstans och att man ser att mönstret fortfarande är detsamma, bara att du själv säger annorlunda liksom. Helt ärligt, Clue, alltså, YouTube kanske inte är din grej. För att du kommer aldrig ur det här. Och det här mönstret och det här beteendet. Jag vet själv hur det har sitta fast, men det här är en ny nivå. För du har inte hittat en sund balans att hålla YouTube och livet och si och så. Utan du låter det komma till dig personligen fortfarande, precis som om du fortfarande var ny på YouTube. Visst, du tjänar bra med pengar. Men sitt och fundera på, mår jag bra som person av det här? Bevisligen inte. Och av vad man kan beskåda, för du pratar väldigt ofta om hur dåligt du mår av sociala medier och att du ofta behöver många och långa pauser och så vidare. Är det verkligen då ett jobb som verkligen genuint i själen gör dig lycklig? För det är den personen. Jag är inte den personen längre. Och jag skäms över den personen jag var för. Jag ber om ursäkt för de grejerna. Den personen du pratar om tog impulsiva beslut och publicerade saker på impuls. Det har jag också gjort en gång i tiden. Jag vet precis hur den biten funkar. Men jag kom vidare ifrån det. Men du gör det fortfarande. Medan du säger att du har gått vidare och förändrats, så gör du precis i den stunden du talar om vad du har gått vidare och förändrats ifrån, så gör du det som du talar om att du har gått vidare och förändrats ifrån. Medan du pratar om att du inte gör det. Vad tänker du då att folk ska tro? Clue. Be till och med om
ursäkt till Anjo för att jag sa i ett privat samtal att jag ska sänka hela hans familj när jag blev sjukt arg efter ett bråk jag hade. Det är inte den personen jag vill vara. Jag vill inte vara en sån person. Det gjorde du på impulsivitet. Den här videon och storyn gjorde du på impulsivitet. Det verkar ha svårt att kontrollera impulser. Det har jag också haft när jag dömdes för förtal och integritetskränkning, grovt förtal och grov integritetskränkning. Så fick jag gå till frivården, konsekvensanalys, jobba med yttre inre faktorer och fick verktyg som jag bär med mig och tillämpar i min vardag varje dag. Det är något som du skulle behöva, kanske inte dömas, men att gå och jobba på impulskontroll och konsekvensanalys. För vad blir konsekvensen av det här, tror du? Det är också därför jag försöker göra... Det här är en impuls som du kommer få tråkiga konsekvenser av. Och du vet det själv, ändå gör du det. Det är ett destruktivt, negativt mönster som du bör bryta. Någonting helt annat just nu på sociala medier. Ja, jag vill också säga att jag ber om ursäkt för att jag sa att Anjo var en fet jävla kossa. Men ändå har han kvar storyn. För att det är personangrepp och det är också... Här erkänner att det är personangrepp, men ändå så låter han storyn ligga kvar då. Person jag vill vara, jag känner... Det är inte den person han vill vara som publicerar sånt, men ändå låter han det ligga kvar publicerat. Det är bara att min gräns är nådd liksom. Alltså det är så här, det tar aldrig slut. Många andras gränser är också nådda och de är väldigt trötta på dig, och det är därför du kanske har det så hett om öronen som du har just nu. Men det här handlar ju inte om Anjo, utan det handlar om att du är frustrerad över pressen du får och utsätts från i DM och allting runt omkring över det här med BC Games. Men du får skylla dig själv för den sakens skull, för det är på grund av att du inte pratade om det. Det gjorde du inte på grund av att du mår dåligt av såna här saker, och det gör dig inte glad, och därför säger jag, är det här verkligen något du ska ägna ditt liv åt? Om det är så här du mår av det. Det är så logiskt, tycker jag, alltihopa. Jag såg på en tröja igen liksom, och jag känner bara att min psykiska ohälsa blir... Den här reaktionen för att han har sin son på hans tröja, fine. Men det var du som inte bara publicerade och klippte och filmade, utan du lät det ligga kvar länge. För vem som helst att ta och göra vad man vill med. Precis som Clue själv alltid i sina thumbnails tar de mest jävla osmickrande bilderna kan hitta på personen. Nej. Nej. Tycker han om personen, tar han en bild som ser bra ut, okej. Är den personen han inte gillar, säg mig. Då tar han en bild som är från 2017, när jag väger 115 kilo och har akne i hela ansiktet och är precis jävla rödflammig. De bilderna använder han. Är de relevanta 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24? 6-7 år senare. När jag har gått ner 30 kilo och gjort en stor förändring i mitt liv. Men du menar att du inte är en sån människa. Sluta, Clue, det är ju precis det här jag menar. Du kan inte fortsätta ägna dig åt de här sakerna som alla ser och säga, jag gör ingenting, jag gör ingenting. För då är det hit du kommer. Och då kan du inte göra annat än att sära skinkorna och tycka om det. För det är du själv som har bäddat sängen, så att säga. Det är så mycket värre sen allt det här drog igång, för att jag går hela tiden med en stress och en ångest över... Din psykiska ohälsa har blivit så mycket värre sen det här drog igång. Då menar du BC. För hur relevant var ditt drama med Anjo innan den här BC-grejen? Men här kommer du dragandes med det nu. När du under några dagar har haft det jävligt hett om öronen. Det är ju nästan patetiskt då. Alla ser ju bara, dude, ta det dit och hör hemma istället. Det här är inte rätt. En man som mår bra gör inte så här. Och du pratar själv om att det här får dig att må dåligt, återigen. Efter alla år då, är det verkligen något du ska göra, verkligen? Att Anjo ska hänga ut mitt barn, eller... Anjo hänger ut ditt barn, det är för fan du, som jag sa, som har klippt ihop, filmat, redigerat, renderat och publicerat och låtit det ligga kvar i flera år. Det är du som har gjort det. Men du säger att det är Anjo som hänger ut ditt barn. Jag känner bara, det räcker nu, alltså snälla någon, släpp mig, låt mig vara... Men du ska kunna fortsätta och vara spydig mot... Alltså, fattar ni? Förstår ni vad jag menar? Låt min familj vara, gå vidare med ditt liv, gör dina dokumentärer eller någonting, det räcker nu alltså. Och avslutningsvis, Anjo, det sjukaste av allt är att du har gjort en 16-17 videos på en person
som har varit med på din kanal i ett avsnitt som handlar om psykisk ohälsa. Vi har varit vänner i så många år, Anjo. Och du vet exakt hur jag mår bakom kulisserna. Ni har varit vänner i så många år, han vet också exakt hur det funkar. Och han har fått nog av det. Och han ser att det fortfarande är samma sak. Och här står du och har offerkoftan på. Och du vet exakt vilka punkter du ska trycka på för att få mig att må sämre. Jag hoppas att du är nöjd. Du har vunnit. Grattis. Ha nu åtanke på att det är ett socialt nyhetsmedie. Göteborgs största. Alltså jag kan omöjligt må sämre. Du har vunnit. Kan vi gå vidare nu? Du har vunnit. Här, du kan använda den här videon på din YouTube-kanal sen. Så här. Jag heter Klo, Ann, jag har vunnit. Konsekvensanalys. Vad vinner du av att publicera det där? Vinner du någonting av det? Eller gör du bara allting värre? Ja. Och det vet du innan du publicerar det. Men du gör det ändå. Destruktivt. Och du säger själv hur dåligt du kommer må, men du gör det i alla fall. Ja, vad säger man, hörni? Wow. Jag tycker att det är så logiskt att se hur allting hänger ihop. Du kan inte bara sitta och snacka, Klo, utan det måste vara genuint och på riktigt. Och då ser folk det. Det är precis som jag satt och snackade förr. Du vet, man ser om det är genuint eller inte. Det är verkligen så. Nu hör ni, undrar ni om Krippa och så vidare. Och då publicerar Anjo på sin story. Vidare förklarar, eller Klo menar jag, eller... Jag vet fan. Vidare förklarar Linnea att hon varit på förhör hos polisen och vet inte i nuläget när eller om han kommer att släppas, säger Linnea. Samtidigt då så kan man se dem promenera på Storgatan i Norrköping. Pontus skriver, Annie då. Om Linnea inte vet när eller om han kommer släppas, kan hon inte då förklara varför hon tidigare i morse gick med krippade kronofogden på Kungsgatan i Norrköping släpandes på en väska som en hemlös? Och det är ju faktiskt jävligt konstigt. Så att jag måste grotta mer i det här innan jag kan säga någonting. Och här skriver Anjo, tycker du ska sluta mörka nyheter om dig själv och inte heller springa Linnea och Krippas ärenden som deras hund. Ja, Klo trodde att han skulle avsluta hela Linnea och Krippa-grejen när han pratade om det i nyheterna. Börja jobba på ett nyhetsinslag om din tveksamma sponsor istället, skriver Anjo. Krippa är fri som en fågel, så nu vet ni det. De använder bara Klo för att bygga upp en hype på sig själva igen och få nya följare, säger Anjo. Men sen har Linnea ändrat sig då till att Krippa är anhållen. Men ni ser ju här, hörni. Jag måste grotta mer i det här och ta reda på mer om det innan jag kan säga någonting. För att när jag ska analysera någonting och snacka om det så vill jag också veta vad jag pratar om. Och det vet jag inte riktigt här nu. Då skulle det bara bli lösryckt skit, för att än så länge har vi bara liksom små fragment att pussla ihop så här. Men det här kan jag verkligen hålla med om. Kan inte ni? Vad är detta för seriös nyhetssida? Och ja, det kan man ju fan i mig undra. Och här kommer vi till Anjos story nu. Och det här är liksom... knyter ihop säcken på ett fint sätt, för det här är liksom spiken i kistan och beviset på precis allting som jag tidigare sa om Klo och relationen och vänskapen och så. Anjo skriver sig på sin story till Klo då. Du skadar bara dig själv med dina stories och inte mig. Jag blir äntligen förstådd när du gör bort dig på detta sätt. Och vad Anjo menar med att han äntligen blir förstådd när han gör bort sig på det sättet är ju då hur Klo faktiskt har betett sig bakom kulisserna hela tiden. Och det är ju det jag i princip har suttit och sagt hela tiden. Här har Clue News på fullaste allvar lagt ut en story där han säger: oj, Anjo, har du gjort kasino för reklam för ett kasino utan svensk licens? Du kanske ska baka in ditt eget namn i dina videos. Och Clue har själv delat printen och markerat med blå text. Det är Clue själv som har markerat med blå text. Och i den blå texten står det: Frank Casino visar klart och tydligt att de besitter denna licens fram till 5 december 2022. Det är Klo som har markerat den texten. Och det är Klo som har markerat den texten och publicerat. Han publicerar alltså beviset själv på att licensen fanns under tiden som jag och Anjo gjorde samarbetet. Och han fattar inte
hur dumt det ser ut. Och det är också lite det man menar liksom. Här ser han ju verkligen ut som ett jävla åsnärsel ju. Men hörni, jag ska luska i mer med det här med Krippa och Linnea, och det kommer imorgon eller i övermorgon. Men låt mig veta i kommentarsfältet vad ni tycker och tänker. Tryck på prenumerera, tummen upp och bli medlem på kanalen. Jag finns på Memo. Fan vad jag tjatar. Nu ska jag klippa upp det här och publicera åt er. Ta hand om er.